Förlängd broken, så att nämnaren blir 20. Det betyder att vår nia blir 20. Så här, 20. Så vad kan man göra då? Då dubblerar man den här 10. Så 10 multiplicerar med 2 är ju 20. Då gör man exakt samma med täljaren. Så blir det 6. Så det värdet skulle inte ändras. Därför om vi skulle förkorta den så blir det 3/10 ändå. Då så, vi gör likadant med det här. Då multiplicerar vi både med 5 här då och 5. Därför att 4 multiplicerar med 5 är ju 20. Tips för dig. Om du kan inte tänka direkt det, då kan du dividera 20 med 4 så får du 5. Så vet du att det är det. Kanske din lärare redan har sagt att den som vi multiplicerar är ju 1. När täljaren och nämnaren är lika är ju 1. Så 5 genom 5 är också 1. Så det ändras inte egentligen. Okej, så om vi dividerar 20 med 2, då får vi 10. Då förlänger vi den här då med 10. Så får vi 20 där och sen 10 där. Och då dividerar vi 20 med 5. Då får vi 4. Då får vi multiplicera med 4 här. Multiplicera med 4. Då har vi 8 tjugondelar.